Men först och främst har ju Sverige blivit både farligare och fattigare under senare år. Och det ser jag som vår uppgift att bygga Sverige rikt och tryggt igen. Och när det gäller rikedom så handlar det om att Sverige måste få öka tillväxt. Men också att svenskarna och svenskarna, att hushållen, stärker sin köpkraft igen. Och vi kommer att återkomma i olika budgetar framöver på hur just det ska gå till. Och tidigare har det varit bakbunden av inflationen och inte kunnat lägga fram särskilt mycket. Vad är skillnaden med morgonens siffra? Men att inflationen nu verkligen är på väg ner och vi närmar oss målet. Det känns stabilare idag än igår helt enkelt. Det gör ju att vi kan växla över mot mer vanlig och normal konjunkturpolitik. Men exakt hur läget är till hösten och inför nästa år, det får vi återkomma till. Men om det inte kommer fler obehagliga överraskningar så har vi ändå en situation nu med företag som går i konkurs och människor som har väldigt hårt prövad ekonomi. Vad var det för förväntningar det gav de här 2000 moderaterna? Men framförallt kan man bara poängtera också att vi har ju sänkt skatten i år för människor som arbetar och som har pension. Vi har sänkt drivmedelsskatter, förändrat reduktionsplikten. Så redan i år har vi gjort en hel del. Och mitt mål och min bild är att vi ska fortsätta stärka hushållen samtidigt som vi har andra väldigt stora behov och uppgifter att klara av. Så det kommer bli tufft, inte enkelt, men det är möjligt. Mm. Och blir det fler breda skattesänkningar som en del efterlyser här? Alltså det får vi återkomma till. Jag brukar säga en budget i taget och en reform i taget. Vi sänkte skatten i år. Vi jobbar med ISK, förslag om att de 300 000 första kronorna ska vara skattefria. Och vilka andra delar som kommer att få plats i olika budgetar, det får vi helt enkelt återkomma till då. Och kommer den ISK-skatten att sänkas redan nästa år? Det ska vi ju nu förhandla och diskutera under budgetförhandlingarna i augusti. Men vi jobbar på förslaget för att ta fram det så att det ska kunna gå att genomföra. Men finns det en risk att det inte händer från årsskiftet? Alla partierna vill ju det och har kommit överens om det. Ja, vi är överens om att genomföra det, men vi är inte överens exakt vilken budget det ska bli. Så det får vi återkomma till. Det finns, som jag säger, väldigt stora behov. Allt ifrån försvar, polis, rättsväsende och stärka både välfärd och hushåll. Så att vi återkommer. Samtidigt brottsligheten, det hände den där hemska skjutningen bara i Skärholmen härom dagen. Jag antar att det är en högre prioritet än de här mer finansiella skattesänkningarna. Men först och främst så klart att den stora uppgiften vi har nu, det är att vända den här utvecklingen. Det är ju enormt viktigt. Det är ju A och O. Om inte vi kan vara trygga är vi inte heller fria. Men samtidigt behöver vi jobba på ekonomiska reformer så att både hushållen klarar sig och ekonomin kan växa framöver. Så det finns resurser till välfärd, till rättsväsen och mycket annat. En sista fråga om inflationen. Är det så att det är regeringens förtjänst här skulle du säga? Men många parter har tagit ansvar, det vill jag säga. Vi har gjort det med återhållsamma budgetar trots att konjunkturen har varit liksom på nedåtgående. Riksbanken har ju sin del, ansvarstagande parter. Så att det är många som har arbetat och jag är väldigt glad att det faktiskt fungerar, att det nu kommer ner.